I norra Sverige har det varit lite problem med framkomligheten, framförallt under vinterhalvåret när vinterväglagen gäller. Men för att kommentera mer om detta har jag Europaparlamentarikern Peter Lundgren. Välkommen till Riks! Tack för det! Du sitter specifikt i Europaparlamentets transportutskott och där diskuterar ni väl frågor om just lastbilar på vinterväglag och framförallt då i norra Sverige. Vill du berätta mer om det? Det stämmer och det vi har problem med är just den EU-kombinationen, alltså med trailer och dragbil, som är ett bekymmer. Och jag införde en ny lagstiftning på området för några år sedan i hur man rent praktiskt monterar snökedjor på en lastbil för att förbättra framkomligheten. Mm. EU-trailer, vad, vad har det inneburit rent, rent praktiskt? EU-trailern är inte det som är problemet, det är själva dragbilen som är problemet. EU-trailern är alltså en, ett koncept man använder i alla länder. Det innebär att lastbäraren då är 13,6 meter lång. I EU-sammanhang så är det på en tvåaxlig dragbil och det beror på att man har 40 tons totalvikt i alla länder utom Sverige, och Finland och Norge. Då. Problemet är ju att du har för dålig tyngd helt enkelt på dragbilen. Det blir också väldigt avgörande hur du har lastat. Lastbäraren har du det man kallar för baklass, så att du har mycket vikt i bakänden. Så en formligen lyfter det drivhjulen ifrån marken och sen är det ofta i kombination med förare med dålig erfarenhet och dåliga vinterdäck. Men blir detta då ett specifikt problem i Sverige eller var, var, var blir det konflikt här? Det blir egentligen problem där det är vinter. Och Det har vi ju som bekant i Sverige och de skandinaviska länderna. Där får vi ett bekymmer. Där Förarna inte vana vid hur de behöver lasta sina bilar för att ha bra drivaxeltryck så det drar bra i snön och sen har man då för billiga, för dåliga däck. Många gånger så har vi skräckexempel där vi ser blankslitna däck som inte duger mer än att köra på, på sommaren. faktiskt. Så att det där är ett bekymmer med olika eh, orsaker. Mm. Och du har alltså fått igenom det här på, alltså gjort det till EU-lag. Stort, stort grattis för det. Men vad, vad innebär det här i praktiken framöver? Hur ser det ut mellan eh, EU upp och rent praktiskt mot eh, lastbilar i Sverige och så vidare? Ja alltså grejen är vill jag säga att eh, svenska åkerier och åkeriägare de vet om hur dyrt det är att eh, ta ut en bärgningsbil. De vet om hur dyrt det är med eh, inkomstbortfallet när eh, godset står still för att bilen inte tar sig fram. Så man ser till att utrusta bilarna med rätt sorts däck eh, i allra största utsträckning. Det finns väl avarter även bland svenska. men jag vill säga att eh, merparten av svenska åkerier sköter det här. Sen kommer det då dragbilar med EU-trailers från Sydeuropa som inte vana vid att köra i de här förhållandena. och eh, ställer till problem och då hjälper det ju inte att somliga eller merparten av de svenska bilarna har rätt utrustning för de kommer inte fram för de hindras av de som inte har det. Mm. Men har detta inte varit någonting på, alltså reglerat på EU-nivå från, alltså från Sveriges håll? Har det varit regler i Sverige som man kunnat implementera här? Eh, ja, alltså man kan till en viss del som, som EU-medlemsland eh, sätta tuffare krav såklart. Det, det kan man och det har vi varit dåliga på och där eh, är det väl framförallt då regeringen som är för sagtfärdiga, eh, mm. för naiva i vanlig ordning. Eh, vi behöver ett grundregelverk från EU men sen eh, tycker jag det är bra om varje land har spetskompetensen och kan tillföra ytterligare krav. Mm. Vad är alltså nästa steg nu? Nästa steg här är väl att eh, man måste ta tag i problematiken. Vi såg ju för bara någon vecka sedan problemen som du inledde med uppe i Norland. och eh, där är det alltså Skellefteå kommun där en polis eh, står och, och säger att man behöver bötfälla lastbilarna i större utsträckning för att de ska lägga på sina snökedjor innan de, de sitter fast. Det, det är helt riktigt. Men kommunen kan inte smita från sitt ansvar ändå för hade man sandat i den här backen hade också bilarna tagit så hand. Mm. Ja, men tack så jättemycket Peter Lundgren och stort grattis ännu en gång för att du har fått igenom det här på EU, till EU-lag. Tack så mycket för att ni tittade på Riks.